Ja. Fast så snabbt du kan. Du får spela det här så här fast forward så det ser ut som att det är ännu snabbare. Så! Det var inte bara så här, va? Eller hur? Jag har ingen aning. Är det rätt? Man måste vicka också. Alltså macarena är lättare än det här. Eller salsa eller någonting. Det ska vara grymt. Jag gör så snabbt du kan. Ja. Okej. Okay. Oh, vad häftigt. Eller hur? Nu skrattade du åt mig så jag tror inte att jag är så bra. Ja, man ska typ göra lite mer så här, fast med båda händerna så. Ja, ja jag säger det. Jag har en del kvar att lära. Och jag har lovat att när jag vinner valet, efter valet, då ska jag lära mig på riktigt. Jag har ju fått underkänt av min dotter redan, men, och jag har inte tränat. Men jag ska göra mitt bästa. Hjälper du till? Ja. Okej. Okay.